cierra, u otro estoy aquí, en este tipo oficial, porque es más oficial la Brüssel, la office de hombre lora que me ayuda. Så vi missade med 3%. Då får vi hålla sig in i Ja, ja, ja. Jag må inte bli också på det här. Nu är hon nära den tjocka soldaten som är sin speciella rolle som har varit tusenvis av I'm going to go to the hospital.